Jag känner mig lite roligt hemma här. Jag är uppvuxen i en centerbygd, ska jag säga, i kommun som styrs av Centerpartiet. Ja, allt som en tonåring kan göra har jag ute i bygdegård, kan jag säga. Det är alltid inte lämpligt att berätta här. Det är inte ens lämpligt faktiskt. Men... Det var därför du blev liberal och inte centerpartist. Alltså. Det var mycket liberalt det vi gjorde. Jag kan inte höra det här.